Tjamar Rokkstovan nu sitter alle limner og spiller vi i førska trashmetal-bolchen SIC. Titta har haft några utskiftningar i bolchen. För att vi hittar konsult i Preferium. Ja, det har vi. Och kvar det här nutje limner i SIC? Här franska Lan och Magnus Hansen och Gottmar Hansen. Ja, franska Lan han spelar gitarr, givetvis mycket gitarr. Och Magnus är trummon och Gottmar är till bassen. Hur spelar till att skifta manning? Ja, det är att tar vill något annat, tar vill ta det som hobby i lite och satsa sig på. Och tar faktiskt bara till alltid. Ja, för det mesta det är alltid. Och nu är det armor 4 limmer, nu är det 5 limmer. Ja, det tror jag att Frans tog gitarren som till att så kan man vara 100%. Så kan det vara 100% bara till rättna. Istället för att vara 50-50 Så du spelar inte gitarr mer, du synger bara? Ja, jag synger bara. Det är faktiskt neckfighter. Det är nog så löje först för spelkonsert med bara inte fokla för vi nu gör manning och så där. Rattla löje att inte stanna och flippa ut vid gitarren och kanske man så jag hört från att man sa det väl att det var gitarrspelare lika alltid att det står här och fylla i mikrofonstativet och då körde det att inte alltid nökron och så men ja det vi spelar trash och allt det där så något sånt sant att stanna stiller och så Och tar nu inte limner i SIC. Hur så damer tycker när vi kommer på en debatten? Det är mega fett det. Det är cool. Det är rock'n'roll för alla pengarna. Alltså nu är det kanske det faktiskt som minnas det att det var sjankar i där typs. Det var bara rock'n'roll alla men jag kom trash och så är största i Flyer så klappar jag dator där som Rude Awakening. Det fett det. Ja, det är realistiskt nu äntligen kan det släppa brådakurs. Det är visst på brådakurs. Det spelar vi sig. Vi har alla bamser så vi slår kan annan. Det är därligt. Och kvalda typer som har vi i SIC från början, Eddie och Michel. Hur ser det ut att manage? Det är neckfighter faktiskt. Vi där som en ant. Det är som jag vet inte, det verkar som heter balkren som vi då har rönt att samla flera år och så. Det är neckfighter faktiskt. Alla gör det vi på det och satsa och allt det där. Det var en folklafyr spalt i det så kallade showcasen Arden kvällt i Arden Atlantic Music Event började och hur ser det ut till tilltagen? Jag har faktiskt att alla balkarna spalt väl och allt det där och det var massor. Det var en fjörde sån folk från festivalen och så där. Och ja, det var ett när jag så få ett prat med om Adam och så ett intervju och skället med en annan en från musikeren. Det var det fight. Och Jackson spelar var det klar till framför. Jo, det var så det synd nära på den första framförst där i en nutje bult men jag falt kanske inte ordentligt 100% klar men så då man spalt den för så så där så kort det bara. Det är fint. Ta fall man då. Nej, det är klart det går. Annars var det vi i Preferium och det spalade vi och i första omfärden och nu att det kommer ju svårare och nu att det hitcha attra av prie vart det något som tid var glad för över en passa. Det är alltid dåligt att spela och det reklama och det är nästan bästa reklamen man kan som en bulker i färgen så man ska få sitt namn och sen ut så må man nästan för Preferium. Så då ja, vi kommer ju boja i bilen. Det var skidskek av det så rätt och så hvis vi inte kör ett spalt Preferium så att vi helt för ett showcase här på så det var fina grejer. Vi får sätta till 4 läger av SIC. Det är en livande upptaka från Preferium. SIC framför Rough. No sangren either rough. Yeah. Yeah.
run now when you'll be running your whole life. If I run now, then I'll be running till I'm in the ground. Stand up, confront the shit that scares me most. If I run now, then I'll be running till I'm in the ground. I am running nowhere, I'm running nowhere, come on now. I'm coming back for you, going nowhere. I ain't running you think you're tough, so let's play rough and tough. I'll get beat up, but I'll give up. I can't, I'm not the girl inside. No matter what you try, you can't strike me. Sometimes alone, in the dark, in the back, they do me somewhere alone. In the dark, when no one can see me. Sometimes alone, in the dark, in the back, they do me somewhere alone. In the dark, when no one can see me. In my private little cage, I am safe. Fighting the world with every word that I say. Facing the shit and dealing with it without you. I'm running nowhere. I'm running nowhere, baby. I'm coming back for you with my back for you. I'm running you. You think you're tough, so let's say rough and tough. I'll get beat up, but I'll give up. I can't, I'm not the guy that says, no matter what you say, you can't break me. Bring it home! Live fra Preferion hadde vært SIC ved Lennon Rough. Det nekke bøkker i Preferion som spiller tikkere sted toner, ikke? Så spalte vi 40 Pages Friends, det ganske nekket det sammen. Ja, det var det sammen, men det ikke akkurat det samme prinsippet. Jo, også, da vi kom til det her slag, så var det her slag, men jo, altså, det ikke det som SIC, altså, jeg halte faktisk SIC en faktisk en spakken i Färjön. Det så där road best, men det var så en helt question still och en basker som eller tvær halt jag som är vi upp till Synarchy med en annan. Tar halt jag visst där blavi så hade det gått fram till framför sig. Så är det också jag har hört och rykter om man kan baska med nottartoner. Och annars så vet jag inte. Är det rope och hate speech. Side Factor definitely hardcore. Jag vet inte om det är metal, men det är hardcore. Så det är fighter. Men hur ser det så i uthemnen i Örn London? Är det näck böcker som spelar thrash metal? Är det så? Det är som Flora Lorstred. Alla ställen. Men här är det bara toppen som skiljer sig att från att det som är alltså till det som har ute thrash metal till ödrika ödelmöl. Men det faktiskt är det som man hör faktiskt. Så
man kan se på tamman musik så åtlanda hade är shower så är den öle hör uppgåva för att spela hårdare tror jag det är så mycket. Men det är som vinner vet så. Men jag bara har så mycket så man får gjort. Men kan man kanske se att det är förra tyngsta böcker? Ja. Ja, vi är den ena så alla helst. Man har ju såna hinner böckerna är men då blir vi spela chatten. Det var ju det kommer ut. Det ska försanta faktiskt. Spel så tunga musik så vill jag det så redan ägg för igen. Om det tunga här musik det är något annat. Här har det vidare. Tid att lägga gärna flow. Ja, vi attla. Vi rönnar få material nog nu så man kan sortera det goda från det minne goda. Och så är det lyckat att vi ska få någonting management som mycket man är som har lyckat få att hinna på plats. Och som allt är som så klart, alltså allt design vi vill hus och allt det är musiken ska faktiskt bara fästas av band så skulle det vara det. Vänande ju är det. Ja. Hur så vanligt det att det flow för Johan? Voice som vånar men om man sätter sig onkur marsk för kvart ska vara vilket ska vara. Personen är yngst att det inte sort typiskt för rock och här är som att to ständer och pushar hatan för att höra att ändla sker i nu hatan där istället för att in your face. Ja, faktiskt ska vara ett ordentligt punch i simpelthen. Alltså det ska så slett inte vara så lusten av flödet och så kommer sig för att och så okej, att vi för förrän helt skurst. Det är att det var problem i förrän vi har ett typiska jo. Det är det som vi vill lösa för att prata ner och folk räknar ju. Är det så kanske inte en idé för utan att lägga flöden? Jo. Det är för att man kostar pengar och ska betala det. Och vi är alla att skola eller halvgång arbete eller det. Men det är så nog enka. Man ska bara ha det rätt personer som man har ljövet till. Det är samma utgörning i färgen som man har ofta annan. Man ska bara vara bevisst som kan man göra och ta knalla när man bor. Jag tror att det är för Jenna Flow, men hur det annars är framtid att landa? Ja, alltså ut färger att spela. Och så är det vid långa vid nästan säkra för festival i norra som heter Storås-festivalen. Det var Olasöke, visst det var det. Och så Island jag snö. Så det är så det som vi har bänt nu utan för oss. Så du vill spela konserter utan och ta flow upp och vi måste bli vi att vara här. Alltså det tror inte fram till att bli vi att spela för Soringon lätt landa. Soringar fight att spela för men till bli vi att spela för dem. Det är ganska tätt att du spelar så tongasläs så är det kanske inte så stor marknad för du för. Nej, det är väl. Jo, det är alltså det kommer möta väl upp och alltså det är som alltid flytta ut främst men det anpassar man vill betala och ska man leva det så ska man för alla andra på innan ett eller annat röjna kommer alla andra någon mat där man kan sända flöven här ut och man kan få ut och spela och det ska bara göras och man ska ha en grupp för att gatan och som vet också man ska göra Vad är det så som tid sucha i thrash metal? Får spela thrash metal? Vackert. Känsloborre. Det är alltså det är alltså next year att det är next teenager lustar till thrash metal men det kanske tror jag känslor så teenager kanske så för ranka är att allt som sen till det samma i trash. Och det appellerar till en vissa typ av människor och så var ju mycket som kom veck här på alla kategorier något men vuxen. Nej, jag vet inte fast och jag har att säga något. Alltså det är inte filter av det. Det är det som är där och det som vi dammar vet du. Och du spelar det. Det som är att man går för att vi trash metal det som umsjönas det är faktiskt att få folk att söka det som vi söker heavy metal eller trash metal alltså det är alltid någon ska säga att bara larmer så det är som
Jag vill gå för att balken och helskis som det ska visa styrspelare med alltså här är allt relevant. Så man brukar ja. Men det är också alltid lustigt thrash metal. Så hur så börjar jag så där? Det är White Snake. Så det var 6 tjejer, för Guns N' Roses, för Metallica som för vi är så fall för jag har Korn och att man och det är subgenre till Pantera och Meshuggah och allt det där. Så Korn så var fast här i en period och igen som så men det var ju alla tyna. Alltså ju Rockset var faktiskt Iron White Snake. Men annars det var ju heavy som dominerar men alltså det utlockar annan musik för det. Kvar halda tid annars som det förska tonlagalöv som halt. Det är friare nu än det huvud. Det blir stark vanligt. Och jag alltid faktiskt ha gröt och G som axel finns ja som det stämmer då. För shit. Och Aspia. Och ja. Det är alltid och nu är det ja, och prefererar ta blue ta kamba blue bits. Och det kommer ju ett rättligt högsta nu. Du är så måste att tonlagar nu har mycket mer respekt för det showen jag har haft. Bedlunds tar i beatbeer och tar 5-6 så var nekor unge bulkar. Ta bed next sort ja orkester vid orkester så mycket mer. Så vad det är så var det orkestern fram i 8 år 2 år så det färdigt. Men de som bara som paradox här tar det ett kämpe på det alla framför. Det vill jag vill jag ta respekt för showen till Gero till fighter då. Längst jag ser så näka. Det är cool. Allt respekt för det. För vis man säger man var tonlagar så. Så där man ska man för ekne lock short och nu får man höra klapp för det. Det är en hopspreading som är en av men det är annat av en såna gång. Och det skulle för oss bara tonlike och det var vi arbetar. Är det kanske något som det efterlösa i det första tonlagalöv nu? Kvar kunde kanske vara bättre. Man snart tyta. Ganska mer jag vet omsur. Det är tävlan för om vi tränar som stund så det är vi blir för nu. Men också till att upptäcka folk alltså producenter såna där manglar vården till att alltså det ska vara under golröd också om först runt omkring fjällen så det är det för lite ja. Och då gör det där bara kanske inte något som andra spel och finna sig ting här ut. Så roadies har vi totalt bruk för det. Groupies ännu bättre. Och ju som jag ser att till en stor grund kvar att tillbaka det så gott antar. Är det med slätcher landet spelar han. Det är att man kommer upp på stöv och man släpper saker upp. Det är det som man släpper åt annat. Men det är ganska gott ställe att börja spela tonlag för ju. Jo, alltså det är reella för att det början, det är spännande och alltså, man kommer ju hackre stöj och det kommer till stöj som du öde gärna vilt va, så kanske du spela gärna landet. Det må och dumt till att jag tonlagar vinnan med reella, alltså lite respekt för tonlagen faktiskt. Men nu är det blivit så reella nekv. Men jag har sagt att det är för lite manglar mig. Alla land är nog så lite det brukar sig själv på kött man kommer runt. Det fight på tamman du fast lägger man mest att det kommer kött runt då. Men det så det brukar sig på lunch till klara äta samma osten. En nutch SIC hemma så gör vi. Ja, hon kommer om några dagar. Hon är väl lunch annat nu men det är av imskon av hon så är hon det är fast som arbetar med som har som är skola och så tar ju inte komma ordentligt online. Och det är nästan allt livet, det lyckas med programmering och det är spännande hemma så ja. Vi får göra allra bästa för att hålla aktiva och levande så att intressen för besökarna ska vara och det är en spännande ting jag faktiskt finner gör. Ta en så ena för komen som helst verur och i maj månad. Och hur ser det ut? Det är entersic.com. Och kvar är av hemsidan vant till det. Här var tøyender om det här konserter och så där och sjående info om bulten och sanger, texter
Bullet links till hemmasvier och balkar och förska balkar och sånt. Och chackforum och Jag vill sagt att så du är intresserad för jag vet inte vad balken gör då så bara locka ner och så kan så fylla vi och sånt. Så stor dagen var balken så vill vi alltså. Vad är det som ska till för att få tickon ut i utlandet? Halda dit, vad manglar? Populärt. Folk må alltså ja, folk som är och Hawaii må eller det må vara folk som är och Hawaii jag får nu det där. Och det man spelar här i förrjun så man vänner vi vännigar omstör allt det där att man tar en 20 man måste stress för det själv kan det kanske här äktheten och så där och i tonlagen är så äkta att tonlagen är så äkta som man är att man det är något som man vill vill till men det är stretches vi är visst jag pengar på en grund röcker stångrund där och hvis man släpper så för några få personer som tror man att upprätta några kontakter boka några böcker några festivaler det är annars som kräver men nu hur alla gör så är det ju heter det så det fair pick för något eller det är så en lawyer alltså adress line och så men det ska inte komma till den där och det gör det så får man ut att spela det bara det kostar pengar allt pengar Så jag har det största problemet i färgen är till att det är så jävla som gör tonlägga fälla och det är neckvi i hand och menton och så grå, tot, fot, harst alltså det är så neck och man kan faktiskt inte bli en ordentlig nämnd hvis man alltså det är slut i kvargen och stället för att vara samman alltså att vilja det samma och bara rallängt ut att det spela och vi det så är en kvar balka fax showtar kommer ut utan och spalt Det är att tonga för kanske är sin spjärt det borde stäsen mer samman. Ja, definitivt alltså. Jag var det vanligt. Vad är det som tid halt att tonga fällen i förrjun borde görs? Så mer orska till att promota att tonlagen istället för att skora EU-skap på 2000 kronor på flödsalg. Simpelt den. Dubbletter. Dubbletter. Det är alltså ja och arbeta samman inte alltså göra det till så fullt vad ska man kalla det så det arbeta mot cornern så att det arbetar för akkurat samma tingen. Det med det att till nästa fel till och så det skulle väl till kanske ringfjärt få allt köra runt och få spel så att det begränsar att pengar kan få till allt det. Och tog det blir snällt där att hömna så att slå samman ganska 8 eller 2 full. Så är det tan pengar på den där kunde finnas utföra sig blir större till 8 full. Och så är ganska närmare arbete vi bara tar maten. Men annars som hållt allt det. Men jag står respekt för det ger det så något jag vet att det har förbannat inte få att inte köra runt såna här. De spelar menton vi har fått huset på sant och sånt. Det nästa är menton så är för dig och till tar man få en jottan från försäljningsställen som bor an såna här och ta det så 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 därför så spelar det långt. Vi tar den nästa läge från SIC och kallas Reasons och är den så att han för heter läge? Ja, halta, jag vet inte så, men det blir som en joke. Här vi runt och spelar så forsar glamour rock eller vad det är. Men det var groovigt och det blev bara det fett och ja, det är faktiskt så långt. Det är en show att han blir en. Det är inte det riktigt som to spalt jag kurs och så helt vid allt det socka i både 10 och så så. Jo. Så spaltade det 2 timmar 17 så var det knappt det bästa riffa gör. Det var faktiskt det. Till det SIC, tack för det vill vara vi och gå ett med det trash metal tonage i framtiden. Tack för det. Yeah!
inside within your feet. Men burning in blood, but on the blood. Now you wanna come back and I don't give a shit. Don't give a shit about it. When I'm on I can feel pain. You were my mentor, you were my friend. I don't give up the future for what I will bring. So, don't even go there, 'cause to me you're nothing, nothing, to me you're nothing. Got the reason of but in that part of life you went from the body I am alive and nothing you are my life I live your life now you got the fuck up and I'm in the mind fuck off. Hatta var førse tungmannsblokkeren SIC vil ha noen reasons. Takk til Limner i SIC for at jeg vidtja Rokkstona og for at jeg slapp å høre at jeg demolø. Som Limner skjedde, så atla der innan alt og lunge at jeg var til første fløy ut, og sammen vi ugav noen tja gulla og Internal Healing, var en av dem helt fave førske trash metal fløy noen her til.